Thank you.
markerar till 1-1. Målskytte nummer 4, Tobias Arnsson. Han markerar till dagen över 44, Jesper Arnsson. Sen så var det 5-3. Thank you.
2-0-7 in den första perioden så kvitterar Lindås till 2-2. Bollskytt nummer 22, Albin Jansson. Den som står för assisten är nummer 10, Moses Soul. Fagerhult Habo har återigen ledningen med 3-2. Denna gång nummer 16, Simon Lundman. Han har citerats utav Renata Jonathan Olsson. Och Skintebo and Billdalsgatan. Thank you.
19-0-0 så åker Lindås på sin första utvisning för den kvällen. 99 Sandersson, 2 minuter, klarar Hovås.